Alltså, det här känns ju inte så bra. Jag ska inte klaga. Bara slå sönder gafflarna. Jag tappar. Det ska mycket skit nu. Hur fan ska du filma, Robin? Du får ju stå framför. Jag står där borta. Jag filmar bakom. Jag springer bort nu. Jag är inte så taggad på det här längre. Fan, han lever. Men grejen är att han kan gå... Ja, det är inte mindre viktigt. Du måste ju tänka på det. Jag höll på att dra ner. Det är skitsvårt att dra iväg. Fan, jag skett ner mig. Vet du hur läskigt det är? Åh! Jag såg det. Men det är ju inte hela världen att gafflarna går. Kör! Det är så läskigt det. Åh, nu vill det. Han klarade det. He made it. Whoa!